Uppgift nummer ett, i en geometrisk tallföljd är det första talet A sub 1 är lika med 2. Kvoten är 3. Fråga A, beräkna det andra talet. Så har vi andra talet är 2 multiplicerat 3 upphöjt till 1. Därför det första talet är egentligen 3 upphöjt till 0. Så den andra talet måste vara upphöjt till 1. Så har vi 6. B. Beräkna det femte talet. Så har vi femte talet. Så har vi 2 multiplicerat 3 upphöjt till 4. 3 upphöjt till 4. 9 gånger 9. 27. 81. 192. Nej. 81. 162. Så, C. Beräkna summan av de första, fem första talen. Så har vi S sub n lika med A. Multiplicera med K upphöjt till n sub 3 med 1. Dividerat med K sub 3 med 1. Så har vi S, inte 5. S sub 5 är lika med det första är 2. Multiplicera med K som är 3 upphöjt till 4. Inte 4, 5. S sub 5 är så. Vårt n är 5. Inte 4. Så 3 med 1 dividerar med 3. Så 3 med 1. Så har vi 2 multiplicera med 3 upphöjt till 5. Så 3 med 1 dividerar med 2. Det här blir 1. Så har vi bara 3 upphöjt till 5. Så 3 med 1. Och 3 upphöjt till 5 är 81 gånger 3. Är det? Men jag ska använda miniräknare. Men det här är utan miniräknare, förlåt. Just det, ja. Så 81 multiplicerar med 3, så har vi 3. Sen 24. 243 minus 1. Så har vi 242.